på det backen. Det har vi bredvid parkeringsbromsen. Vars föräldrar hade huset, han halkade där i bergen och jag hade ju ändå sagt till att vad fan ska vi gå här, för det slutar ju bara att någon halkar. Vi går ner på gångbanan och går runt, det är ju en asfalterad gångbana runt bergen. Ja. Men nej, det är fan, man kan sitta med knallarna här bara, det tar en liten bit till. Och så rätt vad det halkar och så klang in och ut. Tog ju ett tag innan han vaknade. Och fick gå tillbaka honom till tälten och så blev tältet. Passa honom och så. Han ville absolut inte jag skulle ringa ambulans, för det ville jag göra. Ja. Nej, för helvete. Inte alls. Och sen på måndagen så går han och jobbar. 2 veckor senare ringer han. Ja. Då fick han ont i skallen som fan och tog sig till sjukhus för han mådde så illa. Och då konstaterade de en ordentlig hjärnskakning och de skällde ut honom som fan att han inte tog sig dit med en gång. Ja, men så kände jag när jag ramlade att jag kände som att skulle spy. Ja, alltså, men det är ju hjärnskakningssymptom. Ja, men det är hjärnskakningssymptom. Men jag har inte skallen så. Det är bara att jag... Ja, det kan komma senare. Borde åka in efter det. Det är som den här Ove jag pratade om. Det kom 2 veckor senare. Ja. Man kände sig alltså helt bra på måndagen och i 2 veckor så kom det bara pang. Ja. Och på sjukhuset såg de ju det. Det är ju för fan en akut hjärnskakning. Det har gått med 2 veckor. Men jag har ju mått jättebra. Vi kan en utskällning att han inte hade kommit in och kollat sig med en gång. Det är inte att leka, men hjärnan kan plötsligt svullna. Ja. Det är inte bra inuti ett kranium. Nej, det är inte så jävla gett. Det är högt tryck. Rakt fram mot Kungälv. Yes. Bromsa. I bromsen och bromsa så att du får stopp vid väjningslinjen och inte släppa bromsen för att du ser vad den tar med dig. Se en trailer som är byggd för Sverige. Vad är det för skillnad mot Europa-trailern vi har med oss? Inte en aning. Nu satt hjulaxlarna på den trailern. Jag tänkte alltså inte. Sista axeln var längst bak på trailern. Jaha. Alltså en trailer byggd för att dra som en buggybil. Det var inget överhäng bak på den då? Alltså inte en trailer som är byggd för att bo på Europa på kontinent. De här Europa-trailarna är ju huvudsak konstruerade för att dra som en tvåaxlig bil. Vi har i Sverige. Eller ja, de som vi har på kontinenten. Ja. Fan, gött det ser ut. Ja. Lite mysigt när det är rätt väder och det inte går för fort. Ja. Det är inte så mysigt som jag skulle vilja ha med. Nej, inte jag heller. Ja, en öppen bil skulle jag vilja ha. Det vill ju sitt. Ja. Ja, det är feta. En äkta krigare. Nej, om man ska ha cab så ska det vara något med plåttak. Ja. Det känns som det kommer bli jävligt dyrt om någonting går sönder eller sånt. Eller att jag vet inte hur det håller riktigt. Som du säger, det är ingenting man vill ha. Nej. Det är gött att åka med typ någon gång. Men här var ett roligt motorfoto för ett par år sedan. Jag körde runt fästningshållet. En treaxlig rysk amfibie lastbil. Vad är det då? Och så är det en lastbil som går att köra i vatten. Hög som fan och 3 axlar med samma avstånd styrning på de 2 första. Ja.
De var uppe och klättrade på den knaggen där och släppte i land. En gosse då stod på dockan där som ställde sig där på. Ja, den backade de ifrån och tog lite foton, så var han uppe och klättrade på den igen för han skulle klättra om. Det såg jävligt vanskligt ut för det var nära att det var min vatten och flott. Det var det bland runt. Var det övning eller hur satte de dit dockan? Nej, det var ett svensexigäng som hade hyrt den här åkturen. Körde ju genom Kungälv och ner i vattnet även fästningshavet. Det finns en ramp med ett varv runt håll med det och så upp igen. Nästan så undrar vad de gör med min motorcykel. Ja, det är din BMW som står där borta. Ja, jag tror jag har sett den. Samma färg också. Ja. Det är som en dag jag mötte en sån haj utanför skolan och tittade och tänkte det såg ut precis som min haj. Det berodde på att det var det. Det var MC-mekaniken som var ute med den. Flyttade den mellan två verkstäder. Ja, ja, just det. Cykel med släpvagn. Ja, det var nog en moped. Ja, mopeden. Såg det ut som. Jag har en granne hemma som har en liten släpkärra efter en skotervapp. Den är ju moped. Och jag vet inte om han jobbar på Volvo Torslanda eller om han jobbar hem. Han åker på det hållet. Ett tag så åkte han ju den året runt till jobbet. Även när det plötsligt var så mycket snö. Fick man se också att det var två spår efter hans fötter. Han suttit med fötterna nere i snöet där och körde den även. Så den skoten var ju inte det bästa i snö. De ställde prov att ge sig ut och åka på den i snö. Då stod han stilla på Kongahällavägen i Säve och hämtade andan. Det är jobbigt. Jag kör hellre skoter än något annat. Nej, alltså. Ja, en kompis, han var i Norge, han kom hem igår från en Norgetur, han och hans fru på en skoter. Ja. Det var ju 650 kubiks skoter. Har du tänkt så? Jag tänker på en skedar. Ja, det var ju en sån där skoter fast på 650 kubik. Ja. Då kör man ju hellre något annat, typ en Euro eller någonting. Ja, han tycker det. Jag är intresserad av först om att köpa en BMW haj utav mig. Ja. Men det blir det skoter istället. Kinkebab. Busstation där i alla år. Ja, men det gamla skyltarna då. Jag var busstation där sedan innan 40-talet eller någonting. Ja. Är detta centrum? Det här är det centrum. Finns det några butiker här ens? Ja, det ser jag. Ja, men det känns ju lite så här. Centrumet i Kungälv är väldigt utspritt. Man har inte liksom bestämt sig för vad det ska vara. Ja. Så det drar ju iväg här också.
affär också med en del. Lite ut med högerkanten bakåt också. Lite utspritt. Det som heter i vänster av oss kallades för vita fläcken. För det är väldigt länge en vit fläck på stadsplan och kartan. Har du vit fläck, vad menar du? Det fanns ingen plan för vad man skulle göra med den gamla jordbruksmarken. Det var en övergiven betesäng. Eller gammal åker. Men jag tänker, de har inga sådana här stora köpcentrum eller någonting här, eller? Ja, till vänster om oss är Maxi med största affären. Ja. Kommer det snart när de bygger upp här? Tal om Ikea skulle etablerat sig, men de ville vart här på den utan till vänster om och så. Det blir inte så. Ja, det är väl inte det roligaste att ha. Nej, det genererar ju jävla massa trafik in och ut och man vill ha andra verksamheter där. Ja. De föreslog Rollsbo, men nej, det är bara nappade de inte på. Kungens sjukhus byggs ut, den är nästan dubbla av lilla dörren så stort som den är väldigt. Så har det avvart. Centralen mot Värmeverk. Tidigare så kördes ju allt skräpet till Göteborg. Värmeverket är det. Om man vet eget är. Synen man bygger om, att man inte byggde en liten trappa och så det är så den gamla gångbron blir använd. Var kommer man när man går där då? Nej, man kommer ju in i bostadsområdet. Det är en så tjusig gammal gångbron utav sten. Så bred. Jävlar, ja. Man meter typ. Han har målat gubbar där. Ja. Han har målat gubbar på dem. På elskåparna. Elskåparna. Det är snyggt. Ja, där framme kan du ta vänster. Ja.
den är. De tycker att den där pinnen är något man fäller ut ett finger och tar tag i när man vrider. Att... Ja. Då är det ju för sitt. Precis. Cigaretter förstörde på andra. Ja, framförallt man har ju inte kunnat bevisa att svensk snus ger cancer. Alltså det är nyttigare än rök, absolut. Ja. Men jag tycker det är alltid så ofräscht alltså. Ja. Folk så här spottar på väggar, snus, och det är alltid så här massa bra... Det har inte med snus att göra, det har med intelligensen att göra. Ja, jo, jo. Men du fattar vad jag menar, du vet, när folk bara tar och kastar och... Det har med individen att göra. Såg jag häromdagen att det ligger en massa portionsmus på våran parkering. Och då har man ju inte förstått vad det lilla locket under på locket på snusdosan är till för. Det mellan tumplocket där bara. Ja, att den får man ju tömma ibland över någon papperskorg. Det är ju ett litet lock att lägga då. Precis. Och slänger man det ihop med hela dosan sen. Intelligent utformade dosan, men det hjälper ju inte när det är en idiot som har den. Precis. Man har smarta fordon, men folk kan inte köra ändå. Nej. Det är samma sak. Naturligtvis så kommer ju trafiksäkerheten att bli så mycket bättre sett över det hela med självkörande fordon. Ja. STC. Gym. Ja. Här kan man köpa lastsäkringsutrustning bland annat. Alltså lastning och service skulle jag få. Ja, de har även lastsäkringsutrustning. Alla möjliga tillbehör, friktionsmantel och så vidare. Så det har ju varit och handlat lite. Ja. Lasta. Via jobbet då eller via skolan? Ja, när vi skulle lasta skolan. Fordonen. Det här? Ja. Den här bilen? Ja. Jag vet inte om det var just för den bilen. Ja, det är slutan här. Rally med morsans bil. Anton. Ska vi rakt fram? Vänster? Vänster. Här var jag på väg in en gång från det hållet. Rundade med Scania 142 med en tom trailer. Men jag blev omkörd där i diket av en moped. Vad här? Ja, hade jag inte tittat i spegeln där. Mitt i svängen innan jag kostar. Ja, det är den du menar, den vi kallar de kurvan eller någonting. Ja, det är ju som en velodron. En velodron, ja. Alltså. Det gick ju fullt. Stolt att titta till i spegeln och bromsat så hade du kört över på bilisten. Och så var det rutinmässiga tittar man, det är då jag upptäcker saker. Ja. Det är då jag ser överraskningen. Vapen som har legat gömt rakt bakom och sen går ner i diket och kör av. Och så ser jag något att titta till i svängen.
låta i bussningar och annat ibland. Konstigt, de hade gjort det här om inte satt upp någon form av... Vattenbarriär. Ska väl strax måla och släppa på det. Ja. Börjar bli lite färdiga med vägen. De har byggt ut här, många filer. Ja, det är ju en ny stadsdel här. Ja. Det var gymnasieskolans tomt tidigare. Ja. Vilket jag är lite kritisk till att man flyttade gymnasiet till den här delen. För den satte man ju mitt inne bland bostäder. Kanske blir bra, men det är klart allt är upp till, får man se. McDonalds var ju rätt så nöjd, så man fick riva och fick flytta med skit. Ekonomiskt. Ja. Men det är för att man inte har en stabil plan ifrån början vad man skulle göra med staden. Ja. Ta höger. Ja. Så de satsar på ordentligt här nu. Ja. Kungälv har alltid varit så jävla tråkigt, så jävlar vad det ryker. Lite extra olja i bensin. Ja. Matat det med diesel typ. Vet du när vi ska ha det här bakavlyftprovet? Nej. Då fick jag på YK-bilen. Mm. Antar väl att det blir eftergjort truckutbildningen? Ja. Gamle Berry.
det gamla centrumet för det var ju den affärsgatan del och så Utbyvägen ner här. Och också då kåken där. Dubbus då. Och hus och restaurang och så. Sen var Boston också i den byggnaden. Systembolaget som huserar. Dubbus, det har ju krympt. Det är en liten konsumaffär. Hela kåken ifrån den. Kolla en jordgubbsvagn. Jajamän. Och då står man och säljer jordgubbar. Det som dyker upp ibland och börjar tjoa om jordgubbspriset och så det är förbi passerande för att sälja. Ja. Vi köper en kartong eller två. De kan ju de jordgubbarna. Vi har ju också ett enda varuhus, det som är till vänster här. Det är ju Emma som sen blev Tempo. Och Lens och Tempo. Gallerier bland annat. Det är ju så i många städer att man byggde ett sånt där stort varuhus på 60-talet inne i stan. Man rev en massa kåkar och så byggde man en sån där hula-hula-fult. Stort plåtskjul och kallade det för framtiden och alltihopa. I bästa fall så är det ju gallerier. Ja, bara åt in sen försvinner. Han ska utomlands va? Ja. Jävla tråkiga, han skickar allting utomlands. Ungefär två år. Så då bryts en 150-årig tradition. Det har ju varit kexfabrik i 150 år. Ja, det kommer jag ihåg när jag var liten. Åkte hela vägen till Kungälv för att köpa kex med morsan. Ja. När vi åker på semester i Norge brukar jag alltid stanna till här. Ja. Här är det ju folkvandring dit ner när de gör batta. Vad gör han då? Ja. Det ser ut när någon ligger väl i mittlinjen. Ja. Ja, men man förstår ju bättre när man ser det själv. Ja. För man sitter med här, man ser ju inte hur man ligger över. Nej, du måste jobba med speglarna så du får se hur du håller. Ja. Ja, det jag pratade om förut innan vi åkte ut också, att det är skönt att åka med någon annan för att då upplever man misstagen på ett annat sätt och kan fokusera mer på själva misstaget än körningen. Ja. Ja, precis. Om man själv så ska man försöka förstå vad som var fel och samtidigt göra rätt. Ja, ja det jag tycker så jävla oskönt för att på högersidan där har du bara typ 10 cm om ens del. Ja. Så åker du diket och så ligger du där så smäller du i backspegeln och andra backspegeln. Mm. Så länge du inte utanför de linjerna så borde det inte vara någon fara, eller? Nej. Ibland måste man upp på kantlinjen. Ja. Nej. Det finns busslinjer i Kungälvs kommun om vi går lite bara ut med kusten mot Mörtången. Det går en busslinje på en väg där bägge kantlinjerna tidvis försvinner under bakhjulet på bussen. Mm. Mitt på vägen så är alltså bägge kantlinjerna under bakhjulet. Bra planering. Tydligen möter man en cyklist så får man ju stanna bussen och så får de gå i diket. Det är ju en camping som egentligen borde bli berömd över världen eftersom man kan smälla upp ett tält eller ställa en husvagn alldeles ut med älven och ha fästningen där och bakom. Det är ju egentligen rätt exklusivt läge. Ja. Bilder och foton för folk utomlands på det här så tycker de ju så det är wow. Ja. Nej, Kungälv är en fin kommun. Fortsätter rakt fram. Ja. Ja, i kommunen finns ju även Marstrand med Karlstens fästning. Oljesbyn.
hästar och så är det ju ridsports artiklar. Svidiga. Ja. De verkar ju leva på det, så det är ingen folk som köper. Oh ja. Finns pengar inom ridsporten? Ja. Du sport. Jag läste en nu som sålde en begagnad ridhäst för 10 miljoner. Det gagnar också så. Ja, den hästen är färdig, den kan inte tävla med. Nej. Ändå så säljs den för 10 miljoner för aveln. Ja, aveln är det precis det, ja, eller bara för att de vill. Ja, fan 10 miljoner för att de ska skapa. De räknar om de kunde få igen det på språngavgifter och annat. Ja, ja. Så bara. Här kom jag ner igår efter jobbet. Jag på Åsen är uppe i toppen av Åsen på den vägen. Där körde jag om Tommy. Så. Tommys trafikskola. Så det är en MC-lektion. Det finns en trafikskola som heter Tommys trafikskola. Men Tommy, han sa det till mig en gång. Farsa har sagt det att vi har lekt för några andra när vi var små. Han kom inte ihåg det, men jag kom ihåg vad de bodde här. Så det var modernt. Man, Kungälv ligger inte långt ifrån stan alltså. Nej, det är inte. Det är 20 minuter. Ja. Inte i stan också. Obehagligt. Va? Är det obehagligt? Nej. Den här vägen är ju ganska bred igen, precis som den andra. Ja. Det tror jag sagt nu. Jag klarade ju KB-provet idag. Mm. Behöver jag komma in annat än med körningar nu? Vet du hur det ligger till med det? Ja. Vet du hur det ligger till med det nu? Eller måste jag komma hit varje dag ändå? Liksom, eller? Att du är här när du ska köra enligt schema och så. Ja. Och jag har inte fått reda på det innan måndag hur veckan ser ut, så får ni dyka upp. Ja, givetvis. Och se hur schemat ser ut. Ja. Ja, nästa vecka är ju truck. Ja, och veckan därefter. Ja. Ja. Det skrivs lite allt eftersom på schemat som är beroende på. 11.46. Nu fick jag mindre att göra. Därför hoppar jag ju in dem och ser. Ja. Sen kommer jag lite tillbaka högt till CG och då kan det vara någon annan som är här. Vi får se hur de pusslar och gör. Ja. Folk på semester och så vidare. Ja, precis. Så kommer de komma tillbaka. Jag kommer upp
sätt. Jag har spridit på min semester, jag har bara haft 2 veckor hittills. Ja. Jag har delat upp det. Det kan vara skönt att göra så också, för att då har man hela tiden någonting att se fram emot. Ja, precis. Det är skönt att ha en lång sammanhängande ledighet, men när den är slut så är det ju ett ont nästan. Precis. Jag har alltid delat upp min, så jag har ett par veckor på sommaren och så resten över jul och nyår. Ja. Så är jag i princip jämt. Ja, jag har lagt in semestervecka, jul, nyår, för nu är det ju så det är bra. Julhelg där man får 14 dagar ledigt för 5 semesterdagar. Okej, okay. Jag har faktiskt inte kollat jobb. Men det är ju lönt att slänga in de 5 semesterdagarna. Det. Ja, å ena sidan, och andra sidan får man det inte, så är det ju en arbetsvecka på 2 dagar och en arbetsvecka på 3 dagar. Det är ju också rätt klart. Ja. Väcker sammanhängande, de kan åka bomba in mig i jaktstugan till exempel. Ja. Om man vill. Man får se. Man vill hitta. Jag bor själv igen så att jag behöver inte göra så fasta planer. Jag kan ta det som det kommer. Ja. De ringer och säger, vad är du med till Norge? Ja, när då? Imorgon. Ja, men då sticker vi. Vilken tid då? Det där saknar jag, även om jag absolut inte skulle vilja bli av med min familj, men jag saknar det där att kunna göra saker så bara. Ja. Det funkar ju inte när man har familj. Nej, men när man blir äldre så har ju de flesta familj, och då är det inte så många som kan göra så. Nej. Så att när man hade en massa kompisar och man kunde göra så med den tiden, sen försvinner ju när man... Ja, för man ska ha hemmafru. Ja. Ja, min tjej vill ju vara det. Jaha. Bara hemma, jag är gullad för det. Ja. Vill du ta höger? Ja. Det har jag haft. Hemmafru? Ja, jag har haft tjejer som har varit både arbetslösa och... Ja, men jag har hellre en tjej som tar hand om barnen som jobb. Så är det. Jobbar jag. Ja. Nej, jag skulle inte vilja vända på det. Nu är jag för gammal för barn och det där. Jag skulle gärna gå få tag i någon som tjej som är rik och försörjer mig, så jag kan bara byssla istället. Ja, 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 det är klart. Ja. Jag har aldrig haft det så bra som jag gick hemma och var pappaledig med min son. Ja. Helt underbart, så kan jag göra precis vad man vill och ändå får man ju pengar. Ja. Det är inte mycket pengar, men det är ändå pengar. Ja, ja. Jag har ju inte åkt det mycket. Ja. Det var som ett ex som stannade upp i hallen och blängde på mig i tjurigt och sa, jag har inte lust att vara någon städerska och tvätterska åt dig. Nej, jag skulle flytta nu då. Tappa och laka. Nej, inte så på mig, jag menar allvar. Fullt allvar. Har du varit hemma då eller? Har du tänkt att bosätta dig istället? För du menar väl ändå inte att jag ska göra som jag gjorde idag. Komma hem och diska efter dig som har suttit på arslet till idag. Ja, nej. Nej, det skjuter du av. Ja, men det blir ju man, man kan dela på sysslorna, Karl Bonner. Visst kan man det, sa jag. Så gick jag öppna en byrålåda, tog fram räkningarna och la på bordet. Men då delar man på detta också. Ja. Då tyckte hon inte med lika kul. Och hon tog aldrig upp det. Hon skärpa till. Det var en annan tjej, vet du, som plötsligt kom upp ifrån tvättstugan och så, hopp, nu är det bara din tvätt kvar där nere. Ja, bara dina räkningar kvar sen. Nej, jag sa inget. Jag gick ner och tog hand om min tvätt. Sen jag gick och hämtade den, tog upp den och la den på sängen i sovrummet. Där jag lägger ifrån mig, det får du stuva in i skåpen. Så kom hon som nyfiket och tog och tittade på t-shirtan. Men, det har inte du vikt. Nej, det har inte gjort. Men vem har gjort det? Jag snett över gården och så hon blonda tjejen med det långa ljusa håret som tog det den här gången. Och var där nere i tvättstugan och fixade det. Men varför då? Men det är som en snälla nu. Jag har bott här i många år i den här gången. Tjejen har alltid hjälpt mig i tvättstugan. Så vet de att du har flyttat in här och så står jag där lik förbannat. Ja, de hjälper mig. Nu slapp jag gå ner i tvättstugan igen. Ja. Jag är lite
fördelning hemma med. I landet är det sig självt, så det känns bra. Vi upptäckte det att man fan träffar jag ju tjejer med i tvättstugan, det var ju ingen bra idé. Så kan inte jag göra hemma, för det är bara gamla tanter där och ja, ja, riktigt, ja. Riktigt så gammal är inte jag ännu. Nej, men du har ställt en tvättmassa i din bakgrund och sånt. Ja. Det är en tvättstug. Fan, jag har aldrig vit mina kläder. Tvättar, jag har lust. Ja. Jag hänger upp dem på galgar istället. Ja, ja. Alla mina kläder, byxor, ja. Även det. Så jävla nyjobbat och tjejen jobbar ju i klädbutik. Så när hon tvättar så viker ju han allting som är, ser ut som en butik när man öppnar klodorna. Ja, det är perfekt. Ja, det är ganska lyxigt. Ja. Däremot så stryker jag nästan aldrig kläder. Nej, det är sett så ut. Jag går ju inte så mycket i sådana kläder som behöver strykas sen. Vi tar vänster. Byxor och sånt där som man har på sig med lite festligare tillfällen som kan behöva strykas och sådär. Jag testade stryka en skjorta. Det är fan värre än innan. Ja. Det är skitsvårt. Tycker du det? Ja, jag fattar ingenting alltså. Nej. Skulle du jobba hos den killen när jag var hos... Mitt gamla strykjärn som är från 50-talet eller möjligen tidigt 60-tal, det gick igång. Så det bakeliten sprang och gick sönder. Jag jobbade som personlig assistent tidigare hos en kille som han kunde inte sköta sina armar själv ordentligt. Så vi fick hjälpa honom att tvätta och han skulle prompt stryka alla kläder. Även strumpor ska strykas. Ja. Ja, det var ju bara att ställa sig och göra. Det var inte det roligaste arbetet. Nej, nej. Men du fick ju lära dig någonting. Ja. Får du stryka hemma sen då eller? Nej. Ingår i arbetsbeskrivningen så är det ju det man har betalt. Ja, det var bara att ställa sig och stryka. Ja. Sina idéer. Ja. Fråga är, ska det skatten subventioneras och sådana idéer? Kan man ju fråga sig. Ja, det är det. Eller ska man sätta ner klacken och säga det ingår inte? Ja. Som personlig assistent ska vi ju göra allting som de inte kan göra åt dem. Ja. Så det är det. Ja. Då är det ju lite speciellt. Ja. Jobba upp hos gosse som på kör. En MC-tjej som drog iväg det gänget dit på en fika och skulle jobba och jobbade som personlig assistent. Så det fick jag åka och fika hos min chef. Jag visste inte vad hon jobbade med. Jag trodde det var någon firma eller företag vi skulle till. Men det var ju hem till honom och man gillade det där och tyckte det var jätteroligt. Men det var lite liv och rörelse och kom folk och sådär. Och titta på lite motorcyklar och sådär. Han hade gjort tavlor med en mekanisk grimmaskin. Häftigt. Gör häftiga. Han hade flera tavlor där på väggarna mot ett antal länder. Stjärnorsmotiv och allt möjligt. Och det hade han gjort med en mekanisk grimmaskin. Så jäkla häftigt. Och sicket tålamod. Inte bara ha en klar bild över hur du ska göra, för du får inte göra felslag. Han har fördärvat hela tavlan. Ett sånt jävla meck. Det var ju svårt att röra sig och sådär överhuvudtaget. Jag vet inte vad det var för sjukdomar. Men han hade skrivit en bok och liksom lite sånt där. Berätta lite grann om sitt liv. Så han kom ju där utifrån öarna och fiskade för honom. Polio var det väl han åkte på när han var liten. Det är häftigt det där när de inte låter sjukdomen hindra dem. Nej. Så de kan ändå göra sina saker. Nej, det var ju just det hans bok hade gått ut. Ja. Väldigt positiv, glad människa. Väldigt svårt att röra sig överhuvudtaget och ta hand om sig. Men ändå så glad och positiv. Ja. Riktigt trevlig. Visar han de här tavlorna då också. Han hade en hjälm som hjälmade tusentals timmar och sitta där och pilla med. Man kan göra en tavla svartvitt och få det som
variation på det. Vi fick inte vara för nya färgband. Lite halvslit. Att du kunde reglera med trycket och svärta i det hela. Få skuggspelet och allt ihop med toppen. Vänster och oss nu, det är rasmassen ifrån Tuvenåset. Det kommer ifrån högersidan. Vadå? Det är 40 år sedan nu som Tuvenåset var. Vad är det för något? Ja, det var ett villaområde hela vägen ner på högersidan. Ja. Det var en slänt ner. Det blev ett skred, alltihop drog iväg rätt ut över vägen och långt ut. Det finns podcasts att söka på angående. Jag har lyssnat en del på just Tuvenåset. Ja. Det är intressant. Bra, det är rasen från berget då eller någonting? Ja, det är ju ett ledskred ut i hela slänten och så är iväg ner. Det är kockarna klarar ju sig för de står ju på berget. Ja. När var detta? 40 år sedan. Ja, 40 år sedan. Ja, 78. Ja. Det kan du ju se om du tittar till vänster att här går ju terrängen ner i nivå. Här kommer du ner på den ursprungliga nivån. Ja, precis. Som tur var skedde ju raset dagtid på en arbetsdag. Det var inte mycket folk hemma. Men det var ingen som dog, var det där? Vet inte, det var väl någon eller några som strök med, men det kunde alltså ha blivit jävligt mycket värre. Ja. Det var på natten. Aha. Då hade många dött. Ja. Satt det raset satte fokus då på att börja göra. Det har ju skett ras efter det ändå. Man börjar bli mer noga med geologiska undersökningar och så. Vad är det för sorts underlag? Det finns olika typer av lera. Kvicklera är den värsta. Kvicklera, det är, man kan likna det med ett korthus. Bygga upp ett korthus i en hink vatten som rymmer den ju ändå 10 liter vatten. Ja. Men rycker ett kort så det kollapsar så är det ju bara vatten. Det finns ju inget stabilt annat så det flyter nästan som vatten. Det blir fart på. Det är alltså en jävla fart på. Ja, det är läskigt det där egentligen. Man tänker på hur mycket folk som bor på ställen som egentligen skulle kunna vara livsfarligt. Ja. Surtenraset var ju 50-talet, 56 eller någonting sånt. Kanad är ju i väg stora jordmassor, ett helt bostadsområde. Var ju där också. Gick rätt ner i älven och täppte igen älven. Och det har hänt förut. Jordfallsbron hette ju. Som den heter efter stora jordfallet på 1800-talet i Bohus. Kan hålla sig till skrivkanterna ju. Det kommer ju att hända igen också. Jajamän. E6an kollapsade ju för ett antal år sedan i Bohuslän. Det var ett ras där. Mm. Då kommer det att hända igen. Älvdalen är ju särskilt känslig också. Ja. Du vänster. Ja. Ditt egna vatten går in och underminerar och skapar slukhål. Också så ett otäckt fenomen, marken bara plötsligt öppnar sig. Antar att vi ska ta skolan. Särskilt när det är styrbar boggy också. Så att allt bakom driven är överhängsvänt.